avvikande människoart med särskilda begåvningar. Förlåt, tror du att du skulle kunna ta ner den där boken åt mig? Han har vaknat. Hellemyr, 26, verkar ha hållits undan i samhället. Jag kan hitta honom. Vad vet du om honom? Att han har slutat irra. Han har också varit utsatt för experimenten. Din tid är ute. Jag har redan satt någon annan på det. Jag kan se klart så jag kan andas. Det är en av oss nu. Vi måste identifiera våra fiender. Vem som är med oss och vem som är mot oss. Du är stark, men du är inte odödlig. Jonas, jag vet vad du går igenom. Jag vet för att jag har varit där själv. Följ med mig så hittar vi sanningen. Det är han som är syndabocken. Nyckeln till allt.